Idag ska vi hoppa studsmatta. Och ni vet att jag fick ingenting. För det är inte mycket bounty bounty. Men det är inte jag som filmar allt. Min kusin Stella. Jag var dålig i vippen. Pippi långstrumpa. Jag var dålig i vippen. Har du sill? Vill du börja? Eller, vi kommer mest hoppa. Nu får du akta. Först, eller vi kommer köra sen. Tre gånger var. Så håller den så här. Det är jättesvårt. För jag måste göra så här med båda. Men jag kan prova att göra det. Kom igen då. Ställa på kameran. Kom igen. Det filmar jag coolt. Det är jättesvårt att göra när jag håller. Nu får det din sista kameran. Helt tråkigt. Vi kan klippa det. Jag gjorde det. Okej, hörni. Nu kommer farbror Olsson och ska ge det. Det hoppar jag. Jag hoppar det. Ja, men efter det här. Men du tar av en stund! Nu kommer jag filma mitt ansikte! Jag ska göra det. Innan jag får dold in den. Oh my god! Nej, jag fäller. Men jag klarar det. Där filmar du hela. Ja, men jag kan klippa bort. Okej. Och hörni, förlåt för att ni inte kommer ihåg er med redigering. Men den här har redigering. Så let's go! Ja. Såg jag mitt? Nej. Man såg mitt. Åh, tja. Tja himlen. Nu ska vi köra. Ja, båda hoppar samtidigt. Så vi kör. Ska jag hålla i den här? Nej, du. Eller? Varför det var? Men. Typ. Nu kör vi tryhard. Tryhard monkey! Va? Var det? Jag måste hoppa. Nej. Jo. Nej, men nu filmar du åt fel håll. Nej, men jag kan inte hålla så här. Men håll där. Nej, men det kan jag inte. Så. I'm alive! I can... Nej! Aj, aj, aj. Jag är sjukhus. Ambulans! Jag håller på att dö. Det här är min haka. Kom nu, jag hoppar från pär. Nu ska jag hoppa på min rygg. Mer. Nu ska jag hoppa på min rygg. Jag byter mattaria. Okej, jag hoppar på rygg. Jag hade skitligt. Nu ska jag hoppa på rygg. Looking at me like you want my man. What the fuck? Där tänkte jag, nu kommer livet. Svissa förbi mig. Åh, det är så mycket. Ska jag hoppa lite på rumpa eller? Ja. Rygg, jag hoppar på ryggen. Oj! Kolla, cykeln, den rullar.
nu. Filma månen. Ser ni alla mål? Men du håller ut fel håll. Låter ni? Ser ni alla målen här? De filmar jorden har jag bestämt. Alla land. Det har jag bestämt. Då får du hålla den. Ja. Kör vatten. Jag ska hålla den. Ja. Okej. I'm alive, I can fly. I'm alive, I can touch. Kunde jag touch in the sky? Nu sätter jag på ljud. I'm alive, I can touch the sky. Kan du kolla? I'm alive, I can touch the sky. Touch the sky. Du ska få kolla nu. Ja. Okej. Ska du börja med mig? Ja. Jag kanske ska hålla i den då. Ja. Så det blir lite action. Okej. Okay. Då får man bara hålla en här. Ja. Yes. Det är så jävla... Svag! Där släppte du! Men det var jag släppte innan för att... Okej. Vänta. Hur räknar du? Nej. Jo, du släppte ju. Ja, men det var inte för att hoppa. Det var bara för att... Lisa. Vi ställade ljus. Nej, men hejta på riktigt. Det var inte där för att du hoppa. Men du gjorde det ändå. Jag vet. Vi kör en annan lätt. Eller, vi kör... Från och med nu. Släppte. Nej, men jag kör... Så. Man ska försöka få varandra att... Och släppa händerna. Från den här, alltså, jag ska försöka släppa min hand. Ja. Och då säger jag så här. Kom på honom, men jag får inte släppa den. Ja. Så då kan du hålla i den här. Vänta, jag hörde ingenting. Men snälla, du sa ju ja. Ja, men jag fattade inget. Jag sa, du ska försöka få mig att släppa min hand. Jaha, hur kan man göra det? Säga till mig. Kom och ta mig. Det var samma sak som du gjorde där inne. Okej. Släpp handen från foten. Men det måste jag ju. Okej, hörni. Du får försöka få något. Okej. Kom och jaga mig. Men gör det då. Kolla. Nu också du. Kolla, kolla. Psyk! Det är lite som en tiger. Okej, kom och ta mig. Du sa inte vad man fick vara och inte. Man får byta hand. Ja. Åh, oh, nej gud! Men kör! Men kör! Okej. Nej! Nej! Jag är nojer. Vänta, ställa, jag är nojer! Aj! Jag är nojer. Jag är nojer. Kör! Chilla lite. Men chilla för guds skull. Hörru, det var allt för den här videon. Vi ses i nästa.